Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Sackboy A Big Adventure, det stora äventyret här på kanalen Mustaschic. Det är jag som heter Anne och i förra avsnittet då får vi omkring såna här gubbar. Tycker jag var lite ett hederligt arbete. Hederligt, men det var en herde, kul grej. Mycket pans i det här, men också är lite rädd för den copyrightade musiken. För det är copyright musik för en youtuber, det skräms. Oj, vad är det här? Är det här specialbanan? Den kör vi, varför inte? Kungariket Krablantis. Oj, hoppar jag bitet? Nej, det var en specialbana kanske. Det här verkar ju vara värsta specialbanan. Men hit är jag ju inte redo. Jag har ju kvar det andra stället kvar. Hallå! Vi måste göra klart dem först, för där var det ju andra. Men jag vet inte vad som hände här. Vad spännande, för då får vi massa grejer att kolla på. Vi ska definitivt kolla på, men då ska jag klart det här. För det där verkar vara som att det är en boss kanske. Så då kör vi klart den här och bossen. Sen kanske vi går till den andra mystiska banan där. Jag tyckte det var så spännande, det var där. Åh, rödluvan köpte förra gången. Det blir jättebra. Jag vill köra som rödluvan. Oh my god. Det går som tåget. Det går som på räls. Kan det vara en grej? Kan bli bra. Åh, gånger två. Jag ser den och jag gillar den. Där är du också. Tjena. Kan jag gå hitåt? Alltid gå bakåt. Kan jag inte gå neråt här? Nej. Jag vågar inte. Bra jobbat, Sackboy. Ja, hej. Du är nästan framme. Heja. Allt som står mellan dig och Hej då. Är en jättesäker och inte det minsta livsfarlig. Hej då. Hej då. Jag bara inte lyssna. Jag bara, nej. Oh god. Oh. Hej. Nämen. Tackar. Kolla här. Ja, inte fy och skam. Tjo, tjo, tjo. Ska man hoppa av här någonstans och försöka få extra grejer kanske också. Bort. Okej. Åh nej. Åh nej. Bort. Oj. I don't like. Åh nej. Bort. Åh, jag kör. Let's go. Jag kör. Bonk. Över andra sidan. Oh god. Nu kör vi. Ah! Nej! Kan du ha pekna? Oh nej! Allt är upp och ner! Oh Jesus! Oh. Oj. Det är lugnt kompisar. Vi puttas igen. Ta den här grejen. Vi kan skynda oss. Nej, jag hinner ta den andra. Jag går hit bort i alla fall. Hej då. Oh Jesus. Nej sa jag. Stopp och belägg. Ah! Det är sån. Vi måste skynda oss med de här. Yeah. Det är lugnt, jag tar dem. Yeah, men kan man lita på. Jag är Danneboy. Okej, det är lugnt. Putta av dem där gubbarna. Putta av dem allihopa. Kom fram dem. Yeah. Det här var lite spännande banan, men det var inte jättesvår hittills. Åh nej, nu börjar det svåra. Åh nej! Ah! Okej, det går bra. Åh nej! Fel väg! Åh god! Ah, ta mina grejer! Stopp så här. Okej, bort. Nej, aj. Nej, jag dog där! Attan, säger jag bara. Jag trodde jag var ju, man förlorar sin färg, då har man bara ett liv kvar. Det har vi lärt oss, men jag var ändå inte beredd. Åh nej, okej, det är lugnt. Dubbeltrubbel så här. Oh god. Ah! Oh yes, det gick bra. Yeah! Upp! Okej, bort. Ta den där. Skynda. Yeah! Oh Jesus, vad stressad jag blev på den här banan. Det här är helt sjukt. Oh nej! Stopp på belägg! Oh nej! Bort! Jag puttar bort alla gubbar bara. Sån är jag. Bort med dig såhär. Okej, tack. Bort med dig. Oh, en grej där uppe, jag vill ha den. Jag vill ha grejen. Jag hittar den. Yeah! En grej, awesome. Vet du vad för grej jag vill ha den? Men jag kommer lite undan. Det är mina grejer.
Där uppe en till grej. Jag vill ha det. Kom fram. Kom fram. Kom fram. Oh god. Oh god. Oh god. Yeah. Den grej. Den grej där uppe. Ta den. Yeah, grej. Yeah, kolla. Jag kan också ta massa grejer. Jag går på skattjakt och ta saker. Ska inte klaga. Yeah, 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 yeah. Ta saker, ta saker, ta saker, ta saker. Åh nej, åh nej, åh nej. Ah! Åh Jesus! Bort med dem bara! Ah! Yes! Åh, det var stressigt. Nej men snälla ni. Oopsie doopsie. Ah, här ramlade han av. Ooh! Åh nej. Åh noos! Åh no! Ah! Oh. Okej, det gick bra. Vi klarar oss. Det var någonting vi har... Nej, vi har missat en mitt på banan någonstans. Jag tycker det gick bra ändå. Jag ska inte klaga. Yeah! Yeah. Hur gjorde vi? Så. Nej. Kan jag aldrig posta för när jag vill posta? Nej. Så. Nu kan jag posta. Yeah. Nej. Yeah. Åh, nej! Det var så nära! Pew, pew, pew. Dab, dab, dab. Det gick inte där, va? Ja, det är bra. Random. Man vill ha mer poser. Bara 130 poäng från att få guldet där. Det var ju verkligen attan, säger jag på det läget, men... Sen dog jag en gång bara, men... Så kan det gå! Så kan det gå! Yeah! Och jag tror man behöver 20 för att den där banan, men jag tror det klarar oss ganska bra där, faktiskt. Det verkar som... Det verkar vara det som är grejen. Nej. Eller vadå? Jaha. Okej, okay, jag måste låta ladda klart, okej. Okay. 20 stycken! Blim, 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 blim. Oh. Jaha, nej, okej, okay, så det... Men där har vi någon sorts bossbana, det ser man ju. Alla, jag trodde det där var bossen, men det här måste vara bossen. Sen där, vad är det då? Det kanske inte man ska ta vid ett nästa värld. Men vi har ju specialvärlden nere, jag måste gå också. Vi kör den här, vi kör den. Vi kör den igen, det blir bra. Skjutglad! Oj, oj, oj! Ska jag skjuta? Eller de som ska skjuta? Förmodligen de, för jag kan inte skjuta. Men det hade varit en grej, men de gav mig en pilbåge. Det hade varit jättebra. Det hade varit coolt. Jag hade likat. Kolla vem som leker hjärta! Du är min modig liten tjeckis! Du är min modig liten tjeckis! Ah! Kolla! Okej. Okay. Oj, Jesus. Nej, att vi åkte sidan för. Ta dem. Åh, nej. Jag tror det var Vex vi hörde, va? Hej, vill ni spränga den här? Ja, det ville ni. Tack så mycket. Det vill jag också ni ska göra. Här, kom ner här. Vi spränger den här. Oh god, oh god, oh god. Yeah. Ah, vi spränger den här också. Woo! Känns bra. Oh nej, oh nej, ah, jag vill ta med grejerna. Men då kommer jag inte tillbaka, tror jag. Det vill jag verkligen göra, jag vill ha grejerna. Då får det vara så. Då får det bli så. Jag känner mig lite lurad, men det är vad det är. Åh oh, nej! Ah, au! Au! Varför? De bara spräck... Vänta, fick den nya nu? Åh oh, nej. Ah, man kan paja dem! Ah! Det var bra, för det här var en sån. Det var därför jag gick hit. Jag kände det på mig. Ska jag ta den här? Hör du, lägg om! Lägg om! Yes, yes, yes. Oj då, här kommer det. Oj, okej, okay, jag fattar. Åh oh, nej, skynda. Jag ska ta det försiktigt. Det tror jag också. Oj, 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 du Vex. Du är en lögnare i rang. Ska vi spränga den här? Oh. Spräng den också! Jag vill hitta en hemlighet i de här. Kan vara en grej, kan också vara att inte en grej. Förmodligen inte, nej. Åh nej! Ah! Spräng alltihop! Den här också. Spräng karamell! Ah,
behövde inte göra det där alltså. Nej, okej, jag måste ha med mig bomben. Bip-bop, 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 bip-bop. Oh god. Yeah. Oh nej. Vart är ni? Jag vet inte vart de är. Jaha, de är där. Oh no! Oh no! Ha den här grabben. Det är en som det är en snurrgrej på. Den vill jag. Den där ska vi spränga. Hej, hej. Hej, hej. Vi spränger allting här. Oh god! Yeah! Det gjorde illa mig, men det var det värt. Det var det värt! Oh Jesus. Oh Jesus! Oh nej, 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 nej. Han är lite läskig den där växa så ändå. Oh Jesus. Men jag ska minsann visa honom. Dannekraft! Det är Dannekraften! Oh. Okej! Okay. Yeah. Kommer inte ner en massa saker här nu också. Det rullar ner hela vägen. Nej. Jo, här kommer de. Yeah! De är missade. De måste ner. Jag vill ha massa poäng. Är det en... Får vi möta växt nu eller är det... Oh Jesus! Det är så rörande. Det är med, sluta. Fast besluten att rädda sina trista vänner. Nej, men du kan vara trist. Jag trodde väl inte de skulle vara här uppe. Nej, de jobbar hårt med mina pengar långt, långt borta. Men sluta. Varsågod, ta dig en titt. Nej. De jobbar hårt och ändå njuter av det. Men det behövs lite kylning innan det kan fungera. Nu är du växt. Inget kyl är lika bra som frisk luft. Åh nej! Från bergen. Åh nej! Grr! Nu är du växt. Ska jag minsann visa? Ja. Åh nej. Är det en boss nu eller någonting? Och det är det! Väx! Åh Jesus! Åh nej! Okej, okay, så hur ska vi besegra honom? Jag tycker du är jätteelakt, du Vex. Jag vet att din primitiv, men jag säger inte nej till en bra bomb. Nej! Haha! Håll i den! Bonk! Hej! Bonk! Yeah! Ledsen pet! Lite omväxling. Nej, ingen omväxling. Det går med det där. Åh, nej. Okej. Okay. Ah! Åh, jag såg inte dem där! Oh, Jesus! Tagga ner, Vex. Chilla! Oh Jesus, okej. Nej, inte jag heller. Skulle jag aldrig vara. Hoppas det inte blir en lavin. Hopp. Nej! Ja, just det. Hör du, grabben? Du kan vara tråkig, stopp och lägg. Och Jesus, jag ser verkligen inte var de kommer upp där nästan. Det är alldeles för ljus. Åh nej. Ah! Vex, du galen! Ah! Åh, no. Nu räcker det. Det är färdig lik. Ja, okej då. Bonk, så här. Åh, Jesus. Ah! Nej. Jag ser flera stycken. All right, let's go. Yeah! Woo! All right! Det gick bra! Nej du! Jo, jag kan stoppa dig! Varenda chans jag får! Vi kan göra det! Nu finns det inget tvivel, Sackboy, lille. Du är som klippt och skuren och blir stickad riddare en dag. Ja! Det här var bara början. Som är jag. Nu kör vi. Vem vet vad han tänker stjäla för något härnäst? Gerr, säger jag. Så tar vi tonarna. Alltså. Den är känd för sina bananer. Jasså. Okej. Jag ska hålla ett öga på dig. Vad bra. Yeah. Yeah. We will rock you. We will. Kolla hur mycket vi får. Wow. Det är jättemånga, jättemycket grejer ju. Rock you, we will, yeah,
Awesome. Så chef. That's nice. I like it. Yeah. Got him. Sjukt. Jag fick fullt på den. Dog jag också. Och jag klarade mig. Oj, oj, oj. Det är 100% den här. Det var bra. Det är en bra boss. Det är en bra bossbana. Klapp på ryggen. Klapp på axeln till och med. Duktigt, Anne. Tack så mycket. Men nu ska vi till den. Då tänker jag att det är roligt om vi går till... Vi går till den extra världen, tänker jag. Det kan vara lite spännande att se vad det var för någonting. Hur du väx. Väx upp, säger jag till dig. Det vill inte gå dit. Jag vet, men vi vill inte gå dit. Fick jag nog ganska mynge där. Vi har nog nästan råd med den där... Vi har nästan råd med den där andra rockarstilen, va? Men, och sen så var det jättedyrt den där, om det var samurajstilen vad det var. Då kostade det 1000. Den var dyr. Men det lär komma nya nu när vi kommer till en ny värld också, så kanske man får välja andra saker. Vi tar den här. The botten is nådd. The botten is nådd. Det är ingen ny här, va? Den där är ny. Det där var den gamla, men det här är ny. Ah, nej! Jag tryckte på fel knapp. Oj, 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 så fel det kan gå. Jaha, det var så. Det var så man väljer. Okej, jag förstår. Men jag vill köra den då. Det var nice. All right. The botten is nådd. Havet är djupt. Botten är nådd. Det var som fiskgubbar där som rörde sig på platåerna där. Okej. Åh nej, det var riktigt besvärliga gubbar. Men det är, så kan det gå. Så kan det gå. Vi är på havets botten. Väldigt chill musik här också. Nu hörni, kan ni bara flytta på er? Tack. Det här känns inte som jag vill slå på dem där, för de känns som att de kommer att sticka till. Kan ni gå upp och gå till er? Yeah. Jag ska gå hit bara och kolla. Den är min. Yeah. Läs med plätten första. Bonk! Jag tror vi undviker att slå på dem där, för det känns som att de kommer att vara jättearga de här. Jesus, jag har nästan inte nått där. Jesus. Den här musiken, alltså jag är osäker på den här. Jag blev så nojig med andra låten som var så himla tydlig. Nu bara, hur kan det gå? Oh! Ah, han behövde boka in i den. Okej, okay, då så. Yeah! Nej, oj, jag tryckte knappt. Det är lugnt, kompis. Vi kör. Oh my god! Hoppar verkligen rätt tillfälle där. Holy moly. Vi ska upp där, men jag går ner här då. Hemligheter. Hemligheter med Danne. Hej, hej, hej hopp. Bonk, bonk. Åh nej. Åh, Jesus. Jag såg inte den tidsbegränsningen som var där. Nej. Där ska vi över, jag ser det. Jag ser hemligheterna. Hopp. Yeah. Kolla här, awesome. Så chef, jag visste det hela tiden. Jag såg det minsann. Wow. Åh nej. Yeah. Det var lite mysigt där bara, där under vattnet. Det var lite cool, vad jag vill säga. I like it. Oh. Okej, förstör. Gånger två. Massa poäng. Oh, Jesus, var ska jag? Där, okej. Okay. Jag förstår. Oh my god! Vad är galen? Han inte. Jag vill ha mig gånger två på dem där. Åh, jag ville så gärna. Det här musiken känns det. Jag är nojig faktiskt, men jag vill ej märka. Oj, säger jag bara. Yeah. Blup. Hej då kompisar. Vad är den här då? Fel. Rätt! All right. Oj.
De där krabbarna skrämmer mig lite grann. Bonk! Nej, bonk! Ooh! Var så nära slutet nu ändå. Bonk! Bonk! Nej, det är... Slå! Slå! Jag vill slå den inte bara... Ah! Så, tack. Viktigt med de sista poängen där. Man vet aldrig, kanske var jätteviktigt. Kanske var precis de poängen jag behövde för att få det guldet. Ooh! Brons var 500. Silver var 2000. Men... Guld var på 3500. Yeah! Och ja, det var bara 300 ifrån. Det är inte... Åh! Oh. Ah, nej! Ah, göm mig! Jag gömmer mig i den pokalen, tydligen. Yeah! Så löjligt, så bra. Awesome, okej, men det tog vi. Dog jag? Det tror inte jag dog. Oh, yeah! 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 Jag tror att presenten där kanske är antingen hemligheter eller att man får så mycket poäng som möjligt nästan, så det blir jättemycket sådana. Men jag har ingen aning om det är så. Yeah! Det här måste vara specialvärd då. Ooh! Krabby! Mr. Krabby boy! I like the Mr. Krab. Mr. Krabby boy! Nej, för då kan vi åka in här nu också och köra. Är det bara de här eller är det som... Det kanske är special. Aj, jag vet inte. Vi kör vidare sen här då. Varför inte? Det var ändå den här nya vattenvärlden så. Att läsa. Upp. Oh. Oh. Jag fick direkt fråga in. Är det musik som jag känner igen? Bara lite grann. Oh. Jarr. Gerr. Ja, det är lugnt kompis här. Jag ska kolla här bak först. Ett tips i många sådana här spel när man letar efter saker. Kolla alltid längst bak i skärmen. För det är en klassiker. De gömmer saker där. Stå den. Gerr. Oh my god. Wow, det här kommer vara jättejobbigt. Jag måste vrida på kontrollen för det där. Åh nej. Oj. Jag gillar inte motion controls i något spel. Oj. Det är lugnt. Det här var i alla fall lätt motion control. Det var bara att styra fram. Bang, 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 bang. Hey, awesome souls. Yeah. Jag kan ta den där grejen om jag håller på. Så bjällor eller sån där. Ta bjällor. Bjällor är roligare. Bjällor är roligare. Yeah. De här får jag ju överallt också. Nej, jag tappade ner dem attans. Klantigt. Men det är lugnt. Vi fångar upp fler. Vi får bonusar och grejer och sådär. Det får bra. Det får bli bra. Dit upp vill jag ju. Jag måste dit upp. Det är en hemlighet upp. Jag känner det på mig. Kolla nu. Jajamän! Yeah! 250 poäng också. Jag säger ju det. Ta lite hemligheter till... Hej, monkey du! Monkey du! Boink! Ah. Åh nej! Ah! Monkey. Skynda. Uppåt! Upp, kör! Ta de här, ta de där. Yeah, bonuspoäng! Yes! Massvis bonuspoäng, känns bra. Och det här var en grej. Men vadå, jag kunde kanske ha åkt utan att åka med kompisen där. Det var ju attan, säger jag på det. Det hade ju varit bra. Yeah! Åh nej, jag ville ha grejen. Åh. Okej, men det är lugnt. Så kan det gå. Hitåt. Boom. Hitåt. Här uppe med grej. Här uppe med alla grejerna. Yeah! Åh nej, ta de här. Åh nej, ta alla grejerna där. Mer poäng. Oh my god! Motion control! Alright, det går bra. Det löser sig. Skrubbade krabban däcket med fisk såg jag där uppe. Hoppa här, vi kör. Oh! Det kändes som jag i 2 sekunder, men det kommer aldrig gå. Så gjorde det. Tur! Bonusbanan! Yes. In en dödskalle, oh Jesus.
Ska vi skapa en bro kanske? Vad säger du om det? Ja. Yes. Awesome sauce! Och nu tar vi en massa bonuspoäng! Ge mig bonuspoäng! Yeah! Kolla, det var ju bra. Man tänka steg före innan man bara kör. Och det är typiskt för mig. Egentligen så då oftast kör jag väldigt YOLO. Och det, jag är medveten om det. Men det är ju roligt också, tänker jag. Så det är bra att man tänker steg före sådär. Och bara, vad kan jag göra här innan jag bara offrar mig? Åh nej, så nära. Ah! Ah, jag lyckades. Tur. Det där var tur, verkligen. Bow, bow, bow. Mm. Åh nej, det är en hel... Okej. Okay. Åh nej. Don't like. Oh my. Okej. Okay. Oh Jesus. Åh nej, jag är rädd. Okej, okay, ner. Hitåt. Nej, uppåt. Oh my. Don't like it. Oh my god. Okej, okay, så bra. Ge det magisk kontroll! Okej, okay, vi gör så här. God. Ta den här. Så går vi hit. Så går vi så här. Åh nej, okej. Okay. Kör så. Åh, oh, jag tog den men jag dog! Nej! Jag puttade ner mig! Åh, jag hade så mycket poäng där. Jag tror jag fick mycket poäng också, så det är lugnt. Men ändå, åh. Satans vad de slog ner mig där. Nej, jag fick ett liv tror jag. Bra. Yeah! Det här är så en hemlighet. Jag måste ta den. Oh god. Inte ett fan. Jag är inte ett fan. Skjut under min grej. Bra. Då ställer jag mitten i alla fall. Oh god. Bossy control. Inte ett fan. Inte ett fan, bossy control. Oh god. Okej. Det är lugnt. Graven är lugnt. Det är jag som är graven. Okej. Känns bra, men jag är lite nervös. Men det känns ändå bra. Kolla. Yeah! Vi tar det så går som smort. Det går ganska bra. Jag har dött det en gång, men det är så kan det gå ibland. Inte värre än så. Let's go! Oh my god! Jaha, nej! Kan jag... Jag vågar inte. Gud vad jobbig den där var. Hoppas jag räckte för guld. Det var mycket poäng jag inte fick där i slutet, så 1000 för brons. 3000 för silver. Guld, kom igen. Oh, yes! Åh, jag fick pirathatt! Pirathatt? Kan jag göra där? Yeah! Nej, oj. Jag vet inte vad som händer där, han bara sprang fram. Det är bra, lite random. Dansa, pausa. Okej, den där banan kan man definitivt köra om. Det ena jag missade där på ett ställe. Och sen så dog jag en gång också. Två gånger kanske. Men ändå, jag tycker det gick bra. Öppnas det väg nu, eller det här var kanske så här hemliga vägen till en liten bit bara, tror jag. Okej, det var typ så. Det verkar vara som att det var en liten bit till lite hemligt och sådär bara. Men det är nice. Hej kompis, får jag följa med? Det är bra, för då kan vi komma till nästa värld nu. Och fick ni piratdräkt nu eller? Jag kan kolla på om jag bara går in i en bana. För här, men jag tror man bara kan gå in. Om jag håller in så snabbval. Då kan jag åka resa någonstans som jag vill. Till exempel det stället jag var tror jag. Men kan jag kolla mina dräkter bara lite snabbt? Upps. Fick en piratdräkt nu. Jag fick en piratdräkt! Ja! Det såg ju råbra ut. Den gillar jag. Vi måste bara tvärkolla på vad den nya världen är nu också tänker jag. Då måste vi se. För det där var bara en extra ställe vi hittade. Det var ju kul. Det var bara en extra bana innan man fick komma dit. För det verkar som kanske... Det var en bana som man såg på en platå liksom. Ooh. Okej, så här kan man se riddarenergin har tagit där. Och så kan man se vad man har gjort. Bara 15% av alla dräkter. Kompletterad med det där, vad det innebär. Klot, 12%. Klot där,
38 av vad det står i vägen för priser där. Många priser har jag och energi det är där, men okej. Okay. Men det gillar jag. Jag gillar att se stats så man kan verkligen gå in tillbaka och se vad man missar och såna saker. Det är lite kul. För återigen nästa grej som det är värt att gå tillbaka då och känna, oh, då kan jag fylla på och göra klart de här grejerna. It's pretty cool. I know. Pretty, pretty cool. Men jag gillar det. Kan vi gå till Zoom Zoom? Zoom Zoom! Hallå! Hallå! Gitar du efter något med bananmotiv? Ja, det gör jag faktiskt. Det där är ju min lunch. Okej. Okay. Åh, lunch, en luchador. En tiger! Oh my god, det var ju fantastiskt. Kolla, lite gull. Den måste jag ju köpa. Jag har inte råd med den än. Så det är inte långt ifrån däremot. Och sen en fjärilslarv. Oh my god. Den var också tvärgullig. Men man kan göra egna också. Som man kan köpa här. Ja. Festival. Men är det den där festival? Man kan köpa den separat också. Bara själva masken. Mm. Herrfrisyr. Wow. Monokel. Punkrocker piercing, ja. Och där är det så mantel, just det. Och så finns det, man kan ha massa fler grejer som inte jag har köpt där. Det första jag köpte är någon sorts kit, typ, med en hel dräkt, liksom. Men det andra var lite cool, faktiskt, att kolla med dem. Vad är det här? Här borta? Känslor. Nej. Ja, det här är för poses, kanske. Det här var ny. Hula dans. Yeah! Wow. Det är för posa lite grann. Och nu. Okej, men jag tror vi ska spara till den där eller den där, tror jag. Jag vet inte. Det löser sig i alla fall. Men vi gör så här, vi avslutar den här personen här. Och i nästa avsnitt, då ska vi in och kolla vad som mer händer här. Det kommer bli awesome. Ha det bäst, hörni. Hej då! Hej!